Ja, okej, okay, så hur har min dag varit? Jo, jag står just nu här med Mag, som har kolik. Men han mår mycket bättre nu. Jag väntar fortfarande på att veterinären ska komma. Men Mag, jag har gått med honom ungefär 1,5 timme. Och hans tandkött är rosa igen och inte vitt. Han verkar absolut mer perky. Han vill beta, men det får han absolut inte göra. Så veterinären kom hit och ska väl skölja ur honom med lite olja. George är hos veterinären för att han mår inte heller bra. Han är dehydrated och efter att han har haft diarré i några dagar. Och han är ju liksom 18 år gammal och hans kidneys är inte heller något bra med. Så han är hos veterinären och ska spendera natten där. Och min man opereras just nu för att han skadade foten igår när han var i sin skid steer, då ett träd ramlade ner. Så att, ja. Jo, oh just det. Det var också blixt och dunder här. När jag hittade Mag i kolik. Så att jag var ute och gick med honom i liksom blixtväder. Vilket heller inte är speciellt bra. Men vi klarade oss. Och jag tror att det här kommer bli bra. Det är därför jag kan filma det här nu. För att jag känner att han är liksom, han är perky. Och veterinären kommer, så att it's gonna be all right. Men alltså, det var min dag. Det känns lite som att jag behöver kanske 1, 2 eller 3 eller några glas vin. Kanske till och med några flaskor senare. Så att, det ser jag fram emot. Hoppas att ni har haft en mindre händelserik dag. Puss, hej!